Låg. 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 Behaglig. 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 Återförening. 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 Förorena. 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 Klimat. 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 Nedan. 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 Herre. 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 Skörda. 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 Ärlighet. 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 Tåg. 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 Låg. Låg. Behaglig. Behaglig. Återförening. Återförening. Förorena. Förorena. Klimat. Klimat. Nedan. Nedan. Herre. Herre. Skörda. Skörda. Ärlighet. Ärlighet. Tåg. Tåg. Traditionell. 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 Kejsare. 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 Bita. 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 Halv. Halv. Halv.
Halv. Katastrof. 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 Strejk. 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 Handikappade. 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 Trä. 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 B. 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 Kommunikation. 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 Traditionell. Traditionell. Kejsare. Kejsare. Bita. Bita. Halv. Halv. Katastrof. Katastrof. Strejk. Strejk. Handikappade. Handikappade. Trä. Trä. B. B. Kommunikation. Kommunikation. Fel. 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 Perfekt. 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 Rutt. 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 Ledare. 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 Energi. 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 Batteri. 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 Verktyg. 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 Tappar bort. Tappar bort.
Tappar bort. Tappar bort. Skillnad. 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 Klassisk. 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 Fel. Fel. Perfekt. Perfekt. Rött. Rött. Ledare. Ledare. Energi. Energi. Batteri. Batteri. Verktyg. Verktyg. Tappar bort. Tappar bort. Skillnad. Skillnad. Klassisk. Klassisk. Duktig. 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 Riktning. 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 Område. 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 Borgmästare. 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 Kryddad. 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 Rad. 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 Rörelse. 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 Utföra. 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 Gemenskap. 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 Kontrollera. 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 Duktig. Duktig. Riktning. Riktning. Område.
Område. Borgmästare. Borgmästare. Kryddad. Kryddad. Rad. Rad. Rörelse. Rörelse. Utföra. Utföra. Gemenskap. Gemenskap. Kontrollera. Kontrollera. Istället. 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 Pool. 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 Inbjudan. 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 Erövra. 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 Minus. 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 Instruktör. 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 Klok. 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 Klasskompis. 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 Fotboll. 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 Objekt. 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 Istället. Istället. Pool. Pool. Inbjudan. Inbjudan. Erövra. Erövra. Minus. Minus. Instruktör. Instruktör. Klok. Klok. Klasskompis. Klasskompis. Fotboll. Fotboll. Objekt. Objekt.
Uppskatta. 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 Kurs. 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 Krig. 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 Bred. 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 Hälsa. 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 På. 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 Tak. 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 Baka. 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 Dopp. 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 Anta. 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 Uppskatta. Uppskatta. Kurs. Kurs. Krig. Krig. Bred. Bred. Hälsa. Hälsa. På. På. Tak. Tak. Baka. Baka. Dopp. Dopp. Anta. Anta. Grå. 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 Försvinna. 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 Materia. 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 Ankunge. Ankunge. Ankunge.
Ankunge. Århundrade. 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 Trött. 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 Utnämning. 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 Dyr. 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 Tryck. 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 Bärbar. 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 Grå. Grå. Försvinna. Försvinna. Materia. Materia. Ankunge. Ankunge. Århundrade. Århundrade. Trött. Trött. Utnämning. Utnämning. Dyr. Dyr. Tryck. Tryck. Bärbar. Bärbar. Börja. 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 Förutom. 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 Silver. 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 Port. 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 Bränna. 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 Ärliga. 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 Bli. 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 Vägg. Vägg.
Vägg. Vägg. Enkel. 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 Ensam. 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 Börja. Börja. Förutom. Förutom. Silver. Silver. Port. Port. Bränna. Bränna. Ärliga. Ärliga. Bli. Bli. Vägg. Vägg. Enkel. Enkel. Ensam. Ensam. Korsa. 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 Snabb. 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 Experimentera. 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 Fylla. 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 Mening. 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 Flygbolag. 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 Skäl. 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 Café. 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 Tung. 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 Ägare. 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 Korsa. Korsa. Snabb. Snabb. Experimentera.
Experimentera. Fylla. Fylla. Mening. Mening. Flygbolag. Flygbolag. Skäl. Skäl. Café. Café. Dung. Dung. Ägare. Ägare. Stilla. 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 Kaka. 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 Skamsen. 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 Medlem. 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 Betygsätta. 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 Tryck. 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 Bageri. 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 Blåsa. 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 Göra. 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 Båt. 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 Stilla. Stilla. Kaka. Kaka. Skamsen. Skamsen. Medlem. Medlem. Betygsätta. Betygsätta. Tryck. Tryck. Bageri. Bageri. Blåsa. Blåsa. Göra. Göra. Båt. Båt.
Få ett utbrott. Få ett utbrott. Få ett utbrott. Få ett utbrott. Producera. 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 Brun. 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 Flygplats. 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 Diamant. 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 Utlänning. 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 Mänsklig. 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 Spöke. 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 Trafik. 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 Flagga. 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 Få ett utbrott. Få ett utbrott. Producera. Producera. Brun. Brun. Flygplats. Flygplats. Diamant. Diamant. Utlänning. Utlänning. Mänsklig. Mänsklig. Spöke. Spöke. Trafik. Trafik. Flagga. Flagga. Telefon. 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 Mäta. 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 Olycka. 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 Ful. Ful. Ful.
Ful. Verklig. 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 Gardin. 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 Svår. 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 Eftersläpning. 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 Kultur. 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 Kläcka. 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 Telefon. Telefon. Mäta. Mäta. Olycka. Olycka. Ful. Ful. Verklig. Verklig. Gardin. Gardin. Svår. Svår. Eftersläpning. Eftersläpning. Kultur. Kultur. Kläcka. Kläcka. Ära. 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 Bortsett från. Bortsett från. Bortsett från. Bortsett från. Lögn. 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 Regelbunden. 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 Tränare. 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 Tur. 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 Vind. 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 Smutsig. Smutsig.
Smutsig. Smutsig. Slå. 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 Synd. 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 Ära. Ära. Bortsett från. Bortsett från. Lögn. Lögn. Regelbunden. Regelbunden. Tränare. Tränare. Tur. Tur. Vind. Vind. Smutsig. Smutsig. Slå. Slå. Synd. Synd. Fängelse. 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 Skatt. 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 Få. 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 Kontor. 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 Imponerande. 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 Flygplan. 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 Leda. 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 Hav. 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 Tillväxt. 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 Ge råd. Ge råd. Ge råd. Ge råd. Fängelse. Fängelse. Skatt. Skatt. Få.
Få. Kontor. Kontor. Imponerande. Imponerande. Flygplan. Flygplan. Leda. Leda. Hav. Hav. Tillväxt. Tillväxt. Ge råd. Ge råd. Återvinna. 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 Tal. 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 Tapet. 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 Röst. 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 Huvudstaden. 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 Fyra. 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 Gräs. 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 Språk. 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 Klocka. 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 Stil. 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 Återvinna. Återvinna. Tal. Tal. Tapet. Tapet. Röst. Röst. Huvudstaden. Huvudstaden. Fyra. Fyra. Gräs. Gräs. Språk. Språk. Klocka. Klocka. Stil. Stil.
Fuska. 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 Andas. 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 Lugna. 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 Middag. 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 Jord. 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 Kör. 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 Kosta. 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 Systemet. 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 Tegel. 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 Säkert. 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 Fuska. Fuska. Andas. Andas. Lugna. Lugna. Middag. Middag. Jord. Jord. Kör. Kör. Kosta. Kosta. Systemet. Systemet. Tegel. Tegel. Säkert. Säkert. Misslyckas. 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 Tjut. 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 Regn. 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 Varken. Varken. Varken.
Varken. Pistol. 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 Kyckling. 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 Domstol. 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 Ont. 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 Byggare. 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 Kust. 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 Misslyckas. Misslyckas. Tjut. Tjut. Regn. Regn. Varken. Varken. Pistol. Pistol. Kyckling. Kyckling. Domstol. Domstol. Ont. Ont. Byggare. Byggare. Kust. Kust. Glad. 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 Värdefulla. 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 Känguru. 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 Vikort. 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 Nationell. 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 Dyka. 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 Avvika. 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 Sinne. Sinne.
Sinne. Sinne. Fras. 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 Vård. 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 Glad. Glad. Värdefulla. Värdefulla. Känguru. Känguru. Vikort. Vikort. Nationell. Nationell. Dyka. Dyka. Avvika. Avvika. Sinne. Sinne. Fras. Fras. Vård. Vård. Nervös. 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 Behandla. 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 Spela teater. Spela teater. Spela teater. Spela teater. Älskad. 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 Skämma bort. Skämma bort. Skämma bort. Skämma bort. Antingen. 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 Plötslig. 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 Otrolig. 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 Hela. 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 Upprörd. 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 Nervös. Nervös. Behandla. Behandla. Spela teater.
Spela teater. Älskad. Älskad. Skämma bort. Skämma bort. Antingen. Antingen. Plötslig. Plötslig. Otrolig. Otrolig. Hela. Hela. Upprörd. Upprörd. Allmän. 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 Mynt. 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 Sittplats. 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 Kvaksalvare. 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 Fortsätta. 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 Problem. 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 Yttre. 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 Moln. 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 Mysterium. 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 Allmän. Allmän. Mynt. Mynt. Sittplats. Sittplats. Kvaksalvare. Kvaksalvare. Fortsätta. Fortsätta. F. F. Problem. Problem. Yttre. Yttre. Moln. Moln. Mysterium. Mysterium.
Fjärdedel. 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 Flyg. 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 Kort. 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 Skydda. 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 Gång. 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 Beställnings. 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 Låna. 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 Färsk. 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 Se. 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 Gud. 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 Fjärdedel. Fjärdedel. Flyg. Flyg. Kort. Kort. Skydda. Skydda. Gång. Gång. Beställnings. Beställnings. Låna. Låna. Färsk. Färsk. Se. Se. Gud. Gud. Visdom. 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 Svartsjuka. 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 Öslig. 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 Folkmassan. Folkmassan. Folkmassan.
Folkmassan. Därför. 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 Betala. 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 Mot. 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 Åsikt. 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 Beta. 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 Räkna. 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 Visdom. Visdom. Svartsjuka. Svartsjuka. Öslig. Öslig. Folkmassan. Folkmassan. Därför. Därför. Betala. Betala. Mot. Mot. Åsikt. Åsikt. Beta. Beta. Räkna. Räkna. Här. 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 Upptäck. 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 Fästa. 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 Drift. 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 Fett. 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 Dal. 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 Önskar. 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 Sänka. Sänka.
Sänka. Sänka. Effekt. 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 Knappast. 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 Här. Här. Upptäck. Upptäck. Fästa. Fästa. Drift. Drift. Fett. Fett. Dal. Dal. Önskar. Önskar. Sänka. Sänka. Effekt. Effekt. Knappast. Knappast. Spara. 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 Orsak. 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 Svan. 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 Sydlig. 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 Fördröjning. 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 Distans. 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 Maskin. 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 Oberoende. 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 Gräv. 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 Utomlands. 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 Spara. Spara. Orsak. Orsak. Svan.
Svan. Sydlig. Sydlig. Fördröjning. Fördröjning. Distans. Distans. Maskin. Maskin. Oberoende. Oberoende. Gräv. Gräv. Utomlands. Utomlands. Medan. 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 Verka. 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 Skräp. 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 Undra. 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 Berättelse. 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 Hotell. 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 Inse. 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 Värd. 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 Begrava. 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 Slutet. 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 Medan. Medan. Verka. Verka. Skräp. Skräp. Undra. Undra. Berättelse. Berättelse. Hotell. Hotell. Inse. Inse. Värd. Värd. Begrava. Begrava. Slutet. Slutet.
Hoppa. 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 Fiktion. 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 Oskar. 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 Penna. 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 Bälte. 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 Lura. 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 Förvänta. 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 Staty. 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 Fart. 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 Måla. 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 Hoppa. Hoppa. Fiktion. Fiktion. Oskar. Oskar. Penna. Penna. Bälte. Bälte. Lura. Lura. Förvänta. Förvänta. Staty. Staty. Fart. Fart. Måla. Måla. Längs. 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 Faktum. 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 Snabbt. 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 Ändamål. Ändamål. Ändamål.
Ändamål. Kran. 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 Föreslå. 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 Plånbok. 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 Fasten. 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 Smälta. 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 Sovande. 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 Längs. Längs. Faktum. Faktum. Snabbt. Snabbt. Ändamål. Ändamål. Kran. Kran. Föreslå. Föreslå. Plånbok. Plånbok. Fasten. Fasten. Smälta. Smälta. Sovande. Sovande. Advokat. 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 Eftersom. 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 Tillåta. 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 Skog. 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 Förhindra. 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 Känsla. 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 Allvarlig. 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 Hjälm. Hjälm.
Hjälm. Hjälm. Tro. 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 Framtida. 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 Advokat. Advokat. Eftersom. Eftersom. Tillåta. Tillåta. Skog. Skog. Förhindra. Förhindra. Känsla. Känsla. Allvarlig. Allvarlig. Hjälm. Hjälm. Tro. Tro. Framtida. Framtida. Landa. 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 Ingenstans. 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 Procent. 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 En. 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 Stilig. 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 Bibliotek. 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 Källa. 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 Enkel. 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 Styrelse. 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 Våt. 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 Landa. Landa. Ingenstans. Ingenstans. Procent.
procent en stilig bibliotek källa enkel styrelse våt utbyta snarare temperatur girig rapportera förlåta teknologi hjärta artikel förstöra utbyta snarare temperatur girig rapportera förlåta teknologi hjärta artikel förstöra
Bördig. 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 Översvämning. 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 Aveny. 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 Enorm. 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 Någonsin. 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 Ton. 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 Teater. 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 Långsam. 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 Trumma. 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 Får. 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 Bördig. Bördig. Översvämning. Översvämning. Aveny. Aveny. Enorm. Enorm. Någonsin. Någonsin. Ton. Ton. Teater. Teater. Långsam. Långsam. Trumma. Trumma. Får. Får. Välja. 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 Vänskap. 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 Håll. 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 Arm. Arm. Arm.
Arm. Vägra. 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 Långt. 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 Vinge. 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 Typ. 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 Separat. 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 Hjärna. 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 Välja. Välja. Vänskap. Vänskap. Håll. Håll. Arm. Arm. Vägra. Vägra. Långt. Långt. Vinge. Vinge. Typ. Typ. Separat. Separat. Hjärna. Hjärna. Gammal. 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 Jordbävning. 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 Öka. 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 Skäla. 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 Verkligt. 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 Nivå. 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 Glas. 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 Förklara. Förklara.
Förklara. Förklara. Titel. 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 Kontanter. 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 Gammal. Gammal. Jordbävning. Jordbävning. Öka. Öka. Skäla. Skäla. Verkligt. Verkligt. Nivå. Nivå. Glas. Glas. Förklara. Förklara. Titel. Titel. Kontanter. Kontanter. Hemsida. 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 Bland. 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 Spegel. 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 Tävling. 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 Vetenskaplig. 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 Sjunka. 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 Kraft. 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 Östra. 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 Semester. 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 Musiker. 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 Hemsida. Hemsida. Bland. Bland. Spegel.
Spegel. Tävling. Tävling. Vetenskaplig. Vetenskaplig. Sjunka. Sjunka. Kraft. Kraft. Östra. Östra. Semester. Semester. Musiker. Musiker. Cykel. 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 Badrum. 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 Tjuv. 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 Tidskrift. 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 Tindra. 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 Erfarenhet. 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 Bedöma. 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 Kedja. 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 Bana. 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 Särskild. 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 Cykel. Cykel. Badrum. Badrum. Tjuv. Tjuv. Tidskrift. Tidskrift. Tindra. Tindra. Erfarenhet. Erfarenhet. Bedöma. Bedöma. Kedja. Kedja. Bana. Bana. Särskild. Särskild.
Organisation. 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 Kapten. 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 Komisk. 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 Vinna. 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 Tystnad. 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 Kuvert. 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 Serier. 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 Komplett. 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 Sten. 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 Dirigent. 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 Organisation. Organisation. Kapten. Kapten. Komisk. Komisk. Vinna. Vinna. Tystnad. Tystnad. Kuvert. Kuvert. Serier. Serier. Komplett. Komplett. Sten. Sten. Dirigent. Dirigent. Borsta. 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 Breven. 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 Inuti. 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 Redan. Redan. Redan.
Redan. Fortfarande. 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 Lämna tillbaka. Lämna tillbaka. Lämna tillbaka. Lämna tillbaka. Norr. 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 Välgörenhet. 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 Någonstans. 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 Västra. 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 Borsta. Borsta. Breven. Breven. Inuti. Inuti. Redan. Redan. Fortfarande. Fortfarande. Lämna tillbaka. Lämna tillbaka. Norr. Norr. Välgörenhet. Välgörenhet. Någonstans. Någonstans. Västra. Västra. Miljon. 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 Återanvändning. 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 Kalender. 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 Besluta. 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 Häst. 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 Medel. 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 Bunden. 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 Tillfälligt av. Tillfälligt av.
Tillfälligt av. Tillfälligt av. Ljus. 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 Is. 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 Miljon. Miljon. Återanvändning. Återanvändning. Kalender. Kalender. Besluta. Besluta. Häst. Häst. Medel. Medel. Bunden. Bunden. Tillfälligt av. Tillfälligt av. Ljus. Ljus. Is. Is. Burk. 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 Fläkt. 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 Liknande. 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 Ansträngning. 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 Nuvarande. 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 Stiga. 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 Gåva. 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 Frihet. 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 Resultat. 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 Anka. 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 Burk. Burk. Fläkt. Fläkt. Liknande.
liknande, ansträngning, ansträngning, nuvarande, nuvarande, stiga, stiga, gåva, gåva, frihet, frihet, resultat, resultat, anka, anka.